Så, nu har vi landat på Astrid värld. Vi är här med mormor och Micke. Det vill säga Sorisajans mormor då. Min styrpappa Micke. Och med bästa. Och våra fyrbenta vänner fick med följa med idag. Jajamän. Det är skönt med familj de med. Alltså allting är supermysigt här. Det är jättelitet. Allt är fullt. Du sitter där. Ja. Jag kan göra det. Det är spännande tjejer. Ja. Nu har vi fått tillträde till vår stuga. Så vi har bara kastat in alla grejer här. Och barnen är över hos mormor och Mickes stuga. Så jag satte mig här med en kopp kaffe så länge. För att pinna till innan vi skulle grilla lite korv. Och mysa resten av kvällen. Och så fortsätter ju dagen imorgon också. Då ska vi in på området igen. Och gå igenom det som vi inte har hunnit göra idag. Varsågod. Let's go. Kolla här. Vi tar kaffekopparna, vi fyller på dem och ska bege oss till mormor Mickes stuga. Korvgrillningen blev inställd så det blev en korvstekning istället i stekpanna. Ja. För det började regna lite smått. Det funkar lika bra det med. Det gör det. Där är de. Ja, jag kan springa över. Är hundarna med? Ja, de är inne. Ja! Där är hallå! Oj, oj, oj! Vad fint!
chef. So this is the small core. This is you eating when you not eating meat. Not meat, you eat vegan meat. Okay? Okay. This is ordinary core of meat. Ordinary. Yeah. Here you have another ordinary core, but it's not an ordinary core, it's something else. We're talking about chicken. God morgon. Det är en ny dag här på Astrid Lindgrens värld. Och vi har precis plockat undan alla grejer i stugan och städat av den och packat in grejerna i bilen. Så ska vi fortsätta inne på området. Är du redo, Tyson? Vi säger hej då till detta. Hej då! Kommer du in, eller? Vi ser om det är en tuff publik idag. Ska jag hålla en liten föreställning här lite så. För de här figurerna. Ser du? Ska vi se. Måste vi förbereda nu eller säger hon? Ja. Det var inte så många i publiken idag ju. Wow! Det är min mamma. Är det din mamma? Vi får se. Vänder du då? Vad heter ni? Och ni känner varandra? Är ni syskon kanske? Det såg jag på kepsarna. Syskon. Ja. Och då ska vi säga, är det du som är storebror? Nej, du är lillebror. Och då är Zoe stora syster. Skönen var inget passan bra, det är bara att röva och ta. Och det som fan det gillar jag, så är det liksom mig. Men då man står på, fattar på köttet blev och grå. Oj då. Har du hört talas om honom? Alltså inte. Men i Lönneberga fanns inte en enda människa, det kan jag försäkra dig. Emil! Yeah.
gjorde han, Zoe? Jag vet.